Hej, jag heter Ingemar Helmner. Du känner nog till att jag har spelat in både program och musik tillsammans med Himlen TV7. Men visste du att du också kan boka in ett besök av mig i din församling genom kanalen? Då kommer jag och både predikar, sjunger och spelar och presenterar mer av Himlen TV7:s vision och arbete. Vi ses! Gud välsigne dig.